Mona Lindén heter jag och jag är vd för Uppsala Bostadsförmedling sedan i mars i år. Och vi kommer att prata om hur man bygger en bostadsförmedling, både den digitala sidan och den andra sidan. Och varsågod Daniel. Ja, mitt namn är Daniel Ovaska, kommer från Mogul, är lösningsarkitekt och digital transformatör. Kommer gå in lite djupare på vad jag menar med det senare. 41 år, jobbat med det här en bra stund och fått möjlighet att vara med på den här extremt spännande resan och bygga en bostadsförmedling från scratch. Mm. Och jag har en bakgrund från bostadsförmedlingen i Stockholm innan jag började på i Uppsala. Vi är inte så många här så jag tänkte bara vi kunde ta en snabb runda och ni säger vad ni heter och var ni kommer ifrån. Vill du börja? Jag heter Mattias, jag kommer från en liten byrå som heter Copilot. Och jag heter Olli, jag kommer från Finland och jag kommer från en firma som heter Easy First Finland och vi gör ganska många sådana offentliga evenemang. Så att jag skulle vilja komma hit och titta lite om det här också. Tack. Ja, Annette Lindgren, jag jobbar på 1177 Vårdguiden inom SLL. Hej, jag heter Liz Tensik, kommer från Sundsvall och en byrå som heter Osynlig. Ola Persson från Mogul. Lotta Englund från Mogul. Kenny Stolpe från Västergötlandsregionen. Ja, ni ska vara varmt välkomna allihopa. Vi är inte så stor skara men jag hoppas att det ska bli bra det här. Och avbryt gärna och ställ frågor tänker jag. För nu är vi inte så många så det kan ju funka lite som en dialog också. Ja, varför ska man ha en bostadsförmedling kan man ju undra. Politikerna i Uppsala ville att man skulle ha en bostadsförmedling. Och anledningen till att man vill ha en bostadsförmedling är att det byggs väldigt mycket i Uppsala och Uppsala-regionen. Bara Uppsala kommun säger att man ska färdigställa 3000 bostäder årligen. Och då är det en viktig del på bostadsmarknaden att det finns en gemensam bostadsförmedling. Och syftet är att det ska förenkla för de bostadssökande att det finns en plats för att leta efter lediga bostäder. När det gäller fastighetsägarna så vill ju vi erbjuda en service och ett mervärde för deras verksamhet så att de kan ägna tid och resurser åt annat än relationer med kunder som kanske inte ens ska bli deras kunder, det vill säga de bostadssökande. Så får de tid över till sina riktiga kunder, det vill säga hyresgästerna. Sen säger man ju också att bostadsförmedlingar är schyssta och transparenta. Vi förmedlar lägenheter efter kötid och enligt fastighetsägarens krav. Och det här är inte bara en affärsidé som bostadsförmedlingarna har utan det är faktiskt en lagstiftning bakom det. Det är bara kommunala och regionala bostadsförmedlingar som får ta betalt för att man står i kön. Och det får vi göra och vår motprestation är ju då att vi förmedlar enligt kötid och enligt krav som fastighetsägarna har. Men kraven behöver vara förknippade med förmågan att betala hyran och förmågan att sköta sin bostad. Så vi har en monopolställning på marknaden och det är viktigt att känna till att våra kunder är lite tvingande kunder. De kan inte välja en annan bostadsförmedlare riktigt. Det här är en höstbild över Uppsala. Jag tänkte att jag skulle bara berätta några ord om hur kommer man fram till att man skulle ha en bostadsförmedling i Uppsala. Som jag sa så bygger man ju väldigt mycket i Uppsala. Och flera av de privata aktörer som då erbjöds mark för att kunna bygga. De använde sig tidigare av Stockholms bostadsförmedling för att förmedla bostäder i Uppsala. Nu vill ju de ha samma service i Uppsala då. Och förvänta sig att det skulle finnas en bostadsförmedling. Det var den förra oppositionen i Uppsala som la en motion om att man ville ha en bostadsförmedling. Den fick man inte igenom. Däremot så blev det ju maktskift i Uppsala 2014 och då började man att bereda det här ärendet att det skulle bli en bostadsförmedling i Uppsala. Så juni 2015, i drygt ett år sedan, så klubbade man igenom beslutet att det ska finnas en bostadsförmedling i Uppsala.
Då hade man varit runt och tittat lite på hur gör man på andra ställen i Sverige, i Stockholm, Malmö och Göteborg framförallt. Man också kikade också på deras digitala lösningar. Var det någonting som skulle kunna återanvändas? Fanns det några andra fastighetssystem på marknaden som erbjuder bra bostadsförmedlingstjänster? Men man kom fram till att nej, det fanns det inte. Och de systemen som de andra bostadsförmedlingarna hade var man, inte de särskilt nöjda med, utan de hade några år på nacken eller så var de inte så bra som man ville att de skulle vara. Så därför kom man fram till att nej, vi bygger en egen, en ny tjänst. Och då kom Daniel och Mogul in, och jag vet att du på fritiden är dirigent och körledare. Har du haft någon nytta av det när du har byggt en digital tjänst för bostadsförmedlingen? Ja, kul att fråga. Ja, om någon undrar vad det här är, så är det en stämgaffel. Det är min lilla souvenir som dirigent och körledare. Jo, men faktiskt. Det handlar ju som vanligt om att skapa ett bra samarbete, team. Och där fungerar det extremt bra just med bakgrund som körledare. Jag kommer in lite grann mer på det faktiskt. Jag tänkte backa bandet en liten sväng och gå tillbaka till... ni kanske har sett att jag kallar mig även för digital transformatör i presentationen. Och tänkte bara säga lite kort vad vi menar med det. Och själva bakgrunden då, det är ju helt enkelt den fantastiska teknikexplosionen med internet som har kommit de sista 20 åren. Så tekniken har ju funnits en stund. Men användarna har inte riktigt hakat på det tåget förrän ganska nyligen. Så att från att tekniken har funnits där, det har funnits möjlighet att bygga lösningarna, så har nu användarna gått från att vara lite skeptiska till e-tjänster. Vara lite skeptiska på att betala för saker på nätet till att nästan kräva att man har sådana tjänster, inklusive i offentlig sektor. Och då digital transformation innebär att man egentligen utgår från användarnas behov och helt enkelt försöker hitta en digital lösning som passar dem så bra som möjligt, snarare än att hitta en lösning som stöttar den befintliga verksamheten. Om man utgår från användarna istället, utan att så mycket tänka på den verksamheten man har, så kan det bli så att man måste transformera verksamheten uppifrån och ner lite grann. Och det kan ju vara en lite mer komplicerad resa än att bara implementera en systemlösning för en verksamhet man redan har. Och där kan det vara bra att faktiskt ha en digital partner som hjälper till och stöttar med den resan. Då, för att det kan ju vara så att ett system som stöttar verksamheten, ja, men det är ganska lätt för verksamheten själv att tänka ut, ja, men det borde fungera ungefär så här. Men ett system som då mera liksom baserar sig utifrån verksamheten, alltså på vad användaren faktiskt vill ha, där kan det vara bra att även ha en extern aktör som funderar på det. Och därför strävar ju vi efter att vara en digital partner mot våra kunder, där vi stöttar dem och inte bara levererar en specificerad lösning, utan även utgår ifrån ett mål och en prioritering och då tar fram en lösning som vi tror skulle passa. Och det är två skilda tankesätt där som jag tror är viktigt att ha med sig. Ja. Och bostadsförmedlingen då, tänkte jag säga lite kort om den. Bostadsförmedlingen är ju en digital lösning för att hantera sökande. Jag tänkte bara kort presentera lite grann omfattning av projektet. Så jag förväntar mig inte att ni ska hänga med på alla delar. Jag tänkte bara zooma igenom dem lite. Så att vi har dels en publik webblösning som bygger på Episerver. Det är den lilla biten. Det är den som sökande ser. Det är där man registrerar sig och där man ställer sig kö. Men det är den lilla pusselbiten i lösningen. Sen har vi även ett extranät för hyresvärdar.
där de kan logga in, lägga upp sina objekt, administrera sina förslagna kontraktspersoner och så vidare. Sen har vi även ett stort verksamhetssystem som vi även där har byggt från grunden som hanterar allt det här, alltså från förmedlarnas sida, som stödjer förmedlarnas process i bakgrunden, att kunna utvärdera kriterier, att kunna hantera gamla köer från till exempel Uppsala hem som vi har importerat. Om de sökande har något problem under resans gång så kan de få hjälp av förmedlarna, och då finns det ett antal funktioner som stöttar det. Utöver det så finns det en mängd sidosystem då, som vi är uppkopplade mot. Och det är inte bara en integration, utan det är ett helt gäng integrationer mot andra system. Det är allt ifrån fastighetssystem till statistik. Vi är uppkopplade mot banken för att hantera betalningar. Vi kan skicka ut sms. Vi är uppkopplade mot ekonomisystem för att enkelt redovisa allting. Vi är Skatteverket för att hantera personuppgifter. Använda hantering för att se till att förmedlarna kan logga in på ett säkert sätt. Vi har kreditupplysning för att de sökande ska kunna ta det. Vi har e-legitimation så att du kan även logga in med det på ingång. Vi har fakturaväxel för att hantera massiva utskick av fakturer. Vi har ju 50 000 användare, vi kommer ut i det. Och det vill man ju inte sitta och klistra ihop QR själv. Och även betalningslösning då för att hantera mängd olika betalningsvarianter. Så det är en stor lösning. Det är det enda jag vill förmedla med här. Det är en stor komplex lösning. Och en stor komplex lösning går inte att kravställa på ett bra sätt från början till slut. Det är viktigt att förstå det. Därför att det är, man har gjort försök med det historiskt och det har alltid slutat dåligt. Men de senaste åren så har man kommit fram till att det måste finnas ett bättre sätt att bygga stora komplexa lösningar. Och det finns det. Och då tänkte jag gå igenom det nu helt enkelt. Hur gör man helt enkelt för att ro i land en sån här massiv lösning? Och då är det viktigast, och det här lyckas de flesta med, vi behöver mål. Vad ska lösningen lösa för någonting? Alltså vad har vi för mål med det här? Och vi hade lite tur där att vi fick det serverat lite grann på en bricka från politikerna. Att det här är målen med lösningen. Vi vill ha en lösning som klarar av att hantera så här många användare. Vi vill minska handläggningstiderna på kontrakt och ett antal liknande mål. Så i bostadsförmedlingen så är det check på den. Den hade vi på plats redan. Målgrupper var i vårt fall också ganska tydligt. Vi hade sökande, de som vill ha en lägenhet. Vi hade hyresvärdar, de som vill hyra ut sin lägenhet. Och vi hade förmedlare som vill hantera den här förmedlingsprocessen. Det är ju de tre stora målgrupperna. Sen finns det ett par mindre målgrupper på sidan om. Problemet med målgrupper är att man, och även mål, är att man måste prioritera dem. Och här börjar det bli lite jobbigare. För här är det som så att om man ska prioritera upp någon så måste man också prioritera ner någon. Och här börjar det ofta bli ett litet problem i många projekt att man säger att allting är topprioriterat. Men i vårt fall så valde vi att fokusera på de sökande först, för att de är ju ändå flest. Och vi brukar kalla det för högaffeleffekten. Vi vill också få personer med högafflar utanför vårt kontor när vi lanserar lösningen. Och med tanke på att vi har 100 000 befintliga användare på Uppsala hem, så även om en promille utav dem kommer, så har vi fortfarande 100 personer med högafflar utanför kontoret, och det är alldeles för många. Så att det räcker inte med att 99,9% blir nöjda. Det är, en promille är fortfarande för mycket missnöjda människor att hantera. Så att, men det här fanns på plats och gick bra för bostadsförmedlingen, så att vi hade bra förutsättningar härifrån. Vi hade en tydlig prioritering också. Nästa steg att ro i land det här projektet, det är att sätta ihop ett bra team. Och det är lätt att underskatta vikten utav att faktiskt hitta rätt människor. För det är nämligen så att
kompetens slår antal. Och det finns fortfarande en föreställning om att huvuddelen av jobbet när det gäller att ta fram en digital lösning, det är att sitta och skriva kod. Det är inte problemet. Det går väldigt fort att skriva kod. Problemet det är att analysera verksamheten och ta fram en bra digital lösning. Och det har ingenting med att knappa kod att göra. Det handlar om att tänka ut lösningar. Det är huvuddelen av arbetet att lösa ett sånt här problem. Och då börjar man inse att man kanske behöver andra typer av resurser. För ett sån här komplex lösning, då behöver det seniora människor som verkligen kan ta tag i verksamhetsproblem och tänka fritt utifrån det. Och sen måste du sätta ihop ett team baserat på det. Där du kan ha konsulter eller fast anställda, som Nils i vårt fall, som kan helt tänka, som kan tänka självständigt kring problem och ta sig framåt på egen hand. Man kan bara peka dem åt ett håll. Betallösning. Lös problemet. Okej. Okay. Ekonomiredovisning. Du. Lös problemet. Så att det är dit man vill komma i ett sånt här komplext projekt. Därför att annars får du en massa flaskhalsar i projektet. Därför att då måste någon sitta och detaljstyra personer. Och det kostar väldigt, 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 väldigt mycket pengar. Och det blir oftast ett väldigt dåligt system också. En litet till tips är personalomsättning. Det kostar väldigt mycket pengar att flytta en sån här person in och ut ur projekt. Det tänker man inte på. Liksom, ja, men den här personen kan teknik, den här personen kan teknik. Flyttar du dem, ja, det blir jättebra. Problemet är att det fungerar inte så i verkligheten. Utan man kan räkna kort och gott att man förlorar ungefär 100 eller 200 000 kronor varje gång man flyttar en konsult eller en som är väldigt insatt i verksamheten. Och det vet ni säkert från er verksamhet. Om ni har någon erfaren person som har varit länge på jobbet, om ni byter ut den mot en ny person, oavsett om de är duktiga på det de gör, så blir det ett stort glapp och man förlorar en massa produktivitet. Men det tenderar man att ignorera just när det gäller systemutveckling, märkligt nog. Så ett tips om man vill maximera den. När det gäller ska vi kika över klockan har blivit. Agilt mot Vattenfall. Vattenfall det är alltså att man försöker specificera lösningen så tydligt man kan. Och sen så lämnar man det till någon och säger här, bygg det här. Ställ inga frågor. Bygg det bara. Och det har man ju konstaterat, för komplexa projekt så går inte det här. Och problemet är att det går inte att specificera lösningen tillräckligt tydligt. Man har försökt om och om igen att bara, ja men om vi bara gör mer krav, då kommer det säkert fungera. Men man har konstaterat att, ja men tyvärr alltså, i så fall kommer man hålla på med det här flera år och bara specificera krav. Och när man väl får i land ett sånt här projekt efter det här, då kommer lösningen vara inaktuell. Och den kommer att kosta fantastiska mängder pengar. Så det man har växlat mot är ett agilt synsätt om man har sådana här komplexa projekt. Man bygger det stegvis. Man har ett problem. Jag vill ta mig fram fortare. Okej, då bygger jag en cykel. Det löser problemet på ett bra sätt. Ja, fast inte riktigt. Jag vill kunna ta mig fram ännu fortare. Okej, ja men då bygger vi en bil istället. Ja, fast just det. Jag glömde att jag behöver dessutom få med mig en massa personer. Ja, men då skruvar vi lite till och så bygger vi en buss. Det är det agila synsättet att lösa komplexa system på. Man bygger en bra lösning, man bygger en bättre lösning och sen bygger man den bästa lösningen. Och då kan man ju tycka, varför bygger man inte bussen på en gång? Jo, men det är för att det går inte att kravställa den på en gång. Det går snabbare och blir billigare och blir bättre om man bygger stegvis. Och sen förbättrar man produkten stegvis. Och det där finns det jättemånga bra undersökningar på. Så, sen en till grej som jag tänkte ta. Det är kontroll. Kontroll är bra till ett visst del.
ni har säkert haft någon chef i er historia som har detaljkontroll på vad ni gör. Och där börjar man inse ett litet problem, att vad gör detaljkontroll? Jo, men det gör ju att du får ut exakt det du vill i slutändan. Men det är också en tendens att döda både innovation, produktivitet och motivation hos medarbetarna. Och gör man det med ett helt team, då börjar man få problem. Därför att det innebär att de här personerna tar inte längre egna initiativ. Så länge ingen säger till dem exakt vad de ska göra, så kommer de inte göra någonting. Och det, då är man ute på farliga vatten. Så att kontroll, det är lite så här, det finns två diken. Man behöver mål, man behöver prioriteringar och man behöver känna till verksamhetens behov. Men detaljerade krav i minsta detalj, där tippar vågskålen över i andra diket. Och där får det helt plötsligt ut mindre bra funktionalitet än vad du skulle vilja ha. Och det gäller ju i agila projekt då. Det här har fungerat väldigt bra i bostadsförmedlingen. Vi har kunnat hålla ett högt tempo. Vi har haft en god samverkan med experter från verksamheten, från andra bostadsförmedlingar, fått in bra tips på hur verksamhetens behov ser ut. Men sen har teamet självständigt föreslagit lösningar. Kan vi göra så här? Ja, men det blir jättebra. Och då har vi extremt snabbt tagit oss framåt. Och det här projektet som flera bostadsförmedlingar sa, det går inte att bygga ett sådant här system på mindre än 2 år. Och vi gjorde det på 8 månader. Så att man kan få en extrem produktivitet av det här om man verkligen försöker bygga det här duktiga teamet. Det viktigaste i ett projekt, det är kommunikation. Ska jag bara snabbt ta mig igenom sista här. Och då menar jag även kommunikation vertikalt i den leden. Och framförallt underifrån och upp, för det är den man ofta glömmer. Om man har ett team, i vårt fall då, kanske 8 riktigt duktiga experter i sitt område. Och så samlas de kring ett problem och verkligen workshoppar och brainstormar. Då kommer de komma fram till nya smarta lösningar. Och då är det bra om man kan ta tillvara de idéerna hela vägen upp. Och det har fungerat jättebra i Uppsala bostadsförmedling. Därför att vi har till och med ändrat alltså kommunala beslut om köförmedlingsregler. Så att det blir en bättre lösning. Jag får tacka politikerna här för att de faktiskt tog den heta potatisen att faktiskt ändra sig så att det blev en bättre lösning. Det samarbetet har fungerat jättebra hela vägen upp. Och det är inte alltid det gör. Ofta så har man lite prestige där. Det är någon i kedjan som vill bestämma. Och då kan man tyvärr få en ganska kostsam, sämre lösning. Så jag tänkte bara avsluta med. Vi har byggt bara mindre än 2. Det var ju sagt att det här var ett omöjligt projekt från start. Vi har rott i landet. Det handlar om 11 agila sprintar där vi har byggt det stegvis bättre i 3 veckors perioder över 8 månader. Och vi har haft 320 verksamhetsbehov i form av user stories. Och jag går inte in på detaljerna där, men vill man veta mer om agil utveckling så kan man gärna komma och prata med mig. Ta gärna lite ett diskussion kring det. Nu lämnar jag över till Mona. Ja, jag vet inte hur mycket tid vi har kvar. Du vill runda av? Ja, precis. Men jag tar lite försvar. Ja. Ni är inte jättemånga, så ni kanske kan sluta upp om ni har flera frågor. Problemet är nämligen att vi måste göra om här. Kan jag få 5 minuter så hinner jag dra? Jag dubbelkollar. Ja, jag börjar. Jo, det stod...
Första juni drog vi igång då, 8 månader senare efter man hade fattat beslutet om att man skulle bygga en digital tjänst. Vi bjöd in bostadsminister Kaplan, men just då behövde han avgå av olika anledningar. Så att Magdalena Andersson, vår finansminister, kom och invigde bostadsförmedlingen med pompa och ståt. Och här trycker hon på knappen och publicerar den första lediga lägenheten. Och då var vi ganska skakis allihopa. Men det gick fantastiskt bra. Så att nu är vi igång och rullar. Men jag skulle vilja berätta varför jag tog det här jobbet. Man sa till mig när jag blev rekryterad att det här ska bli Sveriges bästa förmedlingstjänst. Och det gick jag verkligen igång på. Så där ville jag jobba, kände jag. Och då, vad säger du? Ja, det går fint. Vi kör på. Vi bryr oss inte om dem. Ja, man sa ju också att det här ska bli en digital tjänst. Och teamet var ju på plats och byggde den här digitala tjänsten. Det kände jag mig jättetrygg med. Jag var verkligen imponerad av vad som hade gjorts fram till att jag kom i mars. Men det som man inte riktigt hade tagit hänsyn till, tyckte jag, i projektet, det var de kunder som inte är så digitala. Det vill säga kundupplevelsen i själva handläggningen där man har kontakt med de som jobbar på bostadsförmedlingen etc. Så det blev så att säga mitt uppdrag att rekrytera personer som ska jobba i förmedlingen och förmedla bostäder. Så det satte vi igång med i mars och i juni hade vi dem på plats också. Vi har varit... Redan innan förmedlingen var på plats så hade man ju tagit fram en vision och en affärsidé och sådär. Och man hade också tagit fram ett kundlöfte. Och det kundlöftet lyder då att vi ska vara en enkel och trygg väg till bostad. Vi går ut och lovar ganska mycket redan innan vi hade en enda bostad att förmedla. Ett ganska stöddigt löfte. Så när vi träffade reklambyrån så... var de tuffa med oss och sa så här när vi ville göra en lanseringskampanj att men ni har ju ingenting. Ni har en tjänst. Ni har fortfarande inte en enda kund som har ställt sig i kön. Ni har ingen fastighetsägare som har lämnat någon bostad ännu. Hur kan ni gå ut och säga att det är en enkel och trygg väg till bostad? Så då föreslog de att vi vänder på steken lite och bekräftar kundernas upplevelse utav bostadsmarknaden i Uppsala. Och de som söker bostad kan ju uppleva att det är ganska hopplöst. Det är svårt. Hur ska man göra för att få en bostad? Och dyrt är det också. Och många köer är det. Och så. Så då knäckte de idén att vi samlar hopplösheten på ett ställe. Och det menar vi att vi samlar då flera bostadsköer. Vi vill samla alla fastighetsägare som har hyresrätter i Uppsala-regionen. Och alla bostadssökande på ett och samma ställe. Och syftet är ju då att det ska bli enklare för alla. Och vi var lite skraja för att vi skulle få mycket skit för den här kampanjen. Men den har gått hem. Och ja, den här lappen satt i min hiss häromdagen. Det är en person som saknar telefonkatalogen. Det här är en person som sannolikt är en av våra kunder på bostadsförmedlingen. Och hon eller han är inte särskilt förtjänt av en digital tjänst som vi har byggt. Utan i den digitala tjänsten så behöver vi också hitta lösningar så att hon kan, han eller han kan hantera sitt ärende via ett ombud till exempel. Jag tror inte den här personen har en smartphone eller en padda. Men det är också en av våra kunder. Och vi som jobbar i offentlig sektor behöver ha med oss de här personerna när vi bygger lösningar som andra skriker efter. Alltså vi får inte tappa de här på vägen. Ja, efter 5 månader då, vad har vi lyckats med? Och det har faktiskt gått väldigt bra för oss. Vi har nu 50 000 registrerade kunder. Vi har tagit emot 1000 bostäder. Alla de är inte förmedlade utan de ligger i processen. Det är mycket nyproduktion. 500 personer har alltså tecknat avtal redan. Vi har tagit emot 4 köer från andra hyresvärdar. Vi har satt en deadline där till december nästa år. Så länge man lämnar in sin kö till oss före dess så får kunderna då i deras kö behålla sin kötid. Så vi mörsar ihop alla de här köerna på marknaden i Uppsala-regionen. Ungefär 15 hyresvärdar har sagt att de vill samverka med oss. Alla har inte lämnat bostäder ännu men de har sagt att de vill. Och vi har väl över 30
fastighetsägare som vi har dialog med. Så det är mycket införsäljningsarbete i det här. Vi förmedlar lägenheter i två kommuner just nu. Det är Uppsala och Enköping. Inom alldeles några veckor så kommer vi förmedla även i Knivsta. Och vi har dialog med samtliga kommunala bostadsbolag i hela regionen. Och även lite utanför länsgränsen mot Gävle till där så finns det några som är intresserade av oss. Ja, vi har ju en hel del besökare på webben, 35 000 sessioner i veckan. Vi har en hel del kunder som hör av sig, 250 mejl i veckan och 350 samtal och 100 besökare. Och tack och lov så funkar tjänsten jättebra och alla kunderna, eller de allra flesta är ju, nyttjar ju den så som vi vill, det vill säga via webben. Så de här som ringer och besöker oss, de är ju ganska få. Det var precis så vi ville att det skulle bli. Yes. Men de behöver också tas om hand. Jag kan säga att de tar ungefär lika mycket resurser som alla andra tillsammans. Så om vi kan få dem att bli digitala också. Så. Ja visst, varsågod. Mm. Ja, vad är det de säger? Kan det vara 10 000 unika besökare? Jag kan ta reda på exakt hur många unika besökare det är varje dag. Jag har inte det med mig. Jag vet att när vi lanserade sajten 12.00 eller mellan 10 och 12 där på första juni så hade vi kanske runt 3 000 personer som samtidigt försöker registrera sig. Så att det var en ganska intressant period de första timmarna. Och det gick ju hur bra som helst. Den första kvarten var det 1 000 personer som lyckades registrera sig utan några problem. Det blev inte ens lite segt. Så prestandan är ju fantastisk. Någon annan som har några frågor? Ja, varsågod. Ingick det i projektet att sätta upp en förvaltningsorganisation för sen, alltså det dagliga arbetet framåt med redaktörer och sajtägare och vad det kan vara? Nej, inte i ert uppdrag. Men däremot så har vi ju jobbat med det. Så vi har en webbredaktör. Och vi har en kommunikatör som har ansvar för allt annat. Mm. Så vad kan vi säga? 1,5 person som ska jobba med webben och digitala frågor och kommunikation. Vad nästa steg blir? Ja, den är ju inte färdig, sajten eller tjänsten. Utan vi bygger ju på med nya saker hela tiden. Och det som är i pipen just nu är, som du sa, en bank-ID-lösning till exempel. Vi kommer att ta emot en studentbostadskö alldeles strax. Och där finns det ju många utländska studenter. De saknar personnummer. Det behöver vi också lösa för den här sajten är byggd på att det en person, en användare, ett konto. Så det behöver vi lösa. Så det är också alldeles strax på gång. Vi kommer att arbeta mycket med nyproduktion framöver. Och det behöver vi kunna göra på ett effektivt sätt. Både att det presenteras effektivt för kunden. Och att vi kan ha ett effektivt förmedlingsarbete kring nyproduktion. Som är lite längre processer och där betalningsviljan hos kunderna är lite lägre och så. Det är dyrt med nyproduktion. Vad har vi mer på någonting som är på gång? Ja, det är de främsta. Vi har ju sprintplanering här senare idag. Mm. Där vi bestämmer vad vi ska satsa på. Men det är ju det är de närmaste. Mm. Sen finns det en hel del kring filtrering och kategorisering så att det ska bli lättare att söka. Kunderna önskar sig bevakningstjänster till exempel. Så det finns mycket att göra kvar. Så projektet är inte färdigt ännu, även om vi kör. Mm. Så det var minsta. Det vi behövde för att kunna lansera var det som prioriterades. Precis. Och då är det en fördel just med en agil process att du får ut produkten så tidigt som möjligt. Kunderna kan börja använda den. Kommer i vårt fall in intäkter. Kan börja effektivisera verksamheten. Du får ut produkten på marknaden så fort som möjligt. Och det är också en av de största styrkorna med en agil process. Från lanseringen, det är de synpunkter som man lämnar till kundservice. Vi har inte gjort någon kundundersökning ännu, utan det är så att säga örat mot marken, de som hör av sig.
Och sen de som inte är riktigt nöjda, de har ju också kommunicerat via pressen. Så där har vi fått synpunkter. Och det som man inte är nöjd med är att nu kostar det pengar. Det var ju gratis förut, till exempel. Och seniorerna har varit rätt så högljudda. Man är inte i Uppsala, men i andra kommuner där har man fått en väldig service kring att söka bostad. Och det har varit mycket brevutskick och man har ringt och erbjudit bostad när det finns en ledig. Och så. Och här nu förväntas man ta ett eget ansvar och vara... sköta sitt ärende aktivt själv eller via ett ombud. Så de har vi hört från. Men vi har också hört ifrån kunder att de är nöjda, det går enkelt. Så vi får ju mycket positiv cred också. Ja. Tack så jättemycket. Hej då.